Linda Lindorff har lett flera av TV4s mest populära program. Och nu kan det vara dags för en ny TV-succé. I bloggen antyder nämligen Lindorff att hon håller på att spela in något helt nytt. Det ska vara något annorlunda jämfört med vad hon gjort tidigare. Och dessutom är hon mer involverad i alla leden. Men mer än så får hon inte avslöja än.